Hej och hjärtligt välkommen till det här Almedalsseminariet arrangerat av medicinska fakulteten vid Lunds universitet med samhällsvetenskapliga fakulteten som medarrangör. Jag heter Lisa Kirsebom, jag är vetenskapsjournalist och moderator. Idag har jag nöjet att lotsa er igenom det här mötet med rubriken Hur kan en levbar framtid utan antibiotika se ut? Lärdomar från tiden med covid-19. Redan dör tiotusentals människor varje år bara i Europa och USA av infektioner med bakterier som inte har kunnat botas med antibiotika. År 2050 så kan den globala siffran för det vara 10 miljoner döda om året av antibiotikaresistenta infektioner, vilket kan jämföras med att ungefär 3 gånger så många liv har hittills tagits av coronaviruset. Är det så det måste bli? Eller finns det alternativ till antibiotikan? Idag ska vi prata om vilka verktyg och strategier inom medicinen och inom samhället som kan användas för att mildra eller avvärja de här potentiellt fruktansvärda effekterna. Och om det kanske till och med är möjligt att vi är på väg mot en bättre fungerande vård och infektionsbekämpning. Vi inleder med 4 korta presentationer och det följs av ett panelsamtal. Allra först så ska vi få höra Gisela Otto, infektionsläkare och ordförande för Strama Skåne, den skånska avdelningen av det professionella nätverk som arbetar med utbildning och information för att bevara fungerande antibiotika så länge som möjligt. Gisela ska bland annat berätta lite om resistensläget idag och blicka framåt. Hjärtligt välkommen Gisela. Tack så mycket. Ja, som ni hörde, antibiotikaresistens är ett ökande problem och det är det både i vårt land, Sverige och i andra länder. Och så länge vi kommer att använda antibiotika så kommer bakterierna att försöka bilda motståndskraft, utveckla resistensmekanismer. För några år sedan så deklarerade WHO att antibiotikaresistens är ett av de stora hoten mot mänskligheten och sedan dess har det internationella arbetet mot antibiotikaresistens ökat. Här i Sverige har vi relativt sett ett gynnsamt läge och det beror på att vi har arbetat med den här frågan i flera decennier. Och vi har en relativt god sjukvård, vi har relativt sett en hög vårdhygienisk standard. Vi är ett land med goda resurser, vi har råd att bygga rymliga hus, stora möteslokaler och så vidare. Och vi är relativt glest befolkade. Trots det så ökar ju antibiotikaresistensen i vårt land också. Och dels beror det på den avancerade sjukvården vi har idag där antibiotika blir allt mer nödvändigt och dels beror det på att vi också importerar antibiotikaresistenta bakterier från vår omvärld. Vi är ju ett folk som tycker om att resa och varje gång vi kommer hem ifrån utlandet så bär vi också med oss bakterier från de här länderna och då också de antibiotikaresistenta bakterierna. Dessutom har vi en stor migration över världen idag och vi importerar och exporterar djur, växter och andra varor som också då för med sig antibiotikaresistenta bakterier. Så hur ska vi tänka när vi står med en patient framför oss som läkare och hitta en behandling som passar? Då måste vi idag redan nu värdera om den här patienten har riskfaktorer för antibiotikaresistenta bakterier. Har man varit utomlands nyligen? Har man legat på sjukhus nyligen? Har man fått många antibiotikabehandlingar? Valet står ju då mellan att använda de antibiotika vi känner till och som vi vet fungerar normalt sett på de här infektionerna och som ofta också är relativt snälla mot att istället ge breda antibiotika som påverkar kropp och bakterieflora ännu mer och också har en hel del biverkningar. Modern sjukvård kräver antibiotika och för att vi ska klara av den avancerade sjukvården vi har idag och den avancerade sjukvård som vi förväntar oss komma så måste antibiotika fungera. Om vi ser på till exempel cancerpatienterna som får cytostatika cellgifter så kräver det tillgång till antibiotika eftersom vi slår ut immunförsvaret helt eller delvis under perioder. Tittar vi på patienter som får andra läkemedel som påverkar immunförsvaret som till exempel de som transplanteras eller de med reumatiska sjukdomar eller tarmsjukdomar så får de också infektioner mycket lättare och då måste vi ha antibiotika. Som små för tidigt födda barnen men också alla det som får inopererat främmande material i kropparna vilket är ganska vanligt idag. Med hjärtklaffar, med höftproteser, med pacemakrar och så vidare.
Varje gång man gör det här så behöver man dels ge en förebyggande antibiotika i samband med ingreppet och sen måste man också ha möjlighet att behandla eventuella infektionskomplikationer efteråt. Så hur ska vi då göra framöver om nu antibiotikaresistensen bara ökar och ökar? Ja, dels så måste vi förstås se till att vi har fungerande antibiotika, att det utvecklas nya antibiotika. Och det här är ett problem, det är svårt, det är kostbart och tyvärr är det inte speciellt lönande för läkemedelsindustrin, utan här krävs det att världssamfundet går in och hjälper till att finansiera antibiotikautveckling framöver. Sen så behöver vi också kanske bära med oss en del av den lärdom som vi har fått nu under pandemin, när vi har sett att tack vare distansering och god hygien så har vi trots den här pågående pandemin minskat antibiotikaanvändandet i Sverige. Vi har minskat många infektioner i Sverige. Influensa har varit borta, kräksjuka, vinterkräksjuka finns knappt och många av de samhällsförvärvande bakterieinfektionerna som lunginflammation har minskat. Tack vare att vi har stannat hemma när vi är sjuka, vi har hållit avstånd till varandra, vi har tvättat våra händer, vi har inte trängts i små utrymmen och hostat och skrattat och sjungit på varandra. Och det här är saker som vi behöver tänka över, vad kan vi bära med oss av detta? Dessutom har det varit uppenbart att god hälsa har stor betydelse för hur man ska klara av infektioner. Och en av de faktorer som är väldigt tydliga under pandemin är ju övervikt eller fetma, som ju har varit en klart negativ faktor när man ska klara av infektionen. Och vi vet ju att det finns andra sådana här livsstilssaker såsom rökning till exempel som klart påverkar risken för infektioner. Så god hälsa för oss alla behöver vi lära oss. Sen så behöver vi ju utveckla diagnostiken så att man tidigt hittar infektioner och kan behandla dem. Man behöver utveckla vaccinationer både mot bakterier och virus. Man behöver hitta andra sätt att behandla infektioner, inte bara med antibiotika. Det måste finnas andra sätt att avdöda bakterier. Och vi behöver hitta sätt att påverka immunförsvaret så att det på olika sätt kan förbättra vår förmåga att bekämpa infektioner. Och här tänkte jag att mina kollegor här skulle kunna gå vidare med. Tack så jättemycket Gisela, väldigt intressant. Vi ska få höra mer om flera av de här sakerna både nu i presentationerna och under panelsamtalet. Härnäst välkomnar jag Adam Linder, infektionsläkare och forskare vid Lunds universitet. Adam ska berätta lite om forskning och förändringar som kan hjälpa oss att hantera en framtid utan antibiotika. Välkommen Adam. Tack så mycket. Som ni hörde Gisela berätta så kommer alltså antibiotikaresistensen antagligen att skörda många liv. Men redan idag när vi har fungerande antibiotika så drabbas ungefär 50 miljoner människor världen över av livshotande infektioner, så kallad sepsis, och 11 miljoner dör. Alltså det är 3 gånger så många som drabbas av sepsis som drabbas av cancer. Och det är många fler som dör i infektioner än till exempel i hjärtinfarkt. Och det här är alltså i en värld där vi har ganska fungerande antibiotika och inte ett jättestort problem med antibiotikaresistens än så länge. Så därför måste vi försöka vända den här begynnande eller skenande antibiotikaresistensen till något positivt och alltså försöka hitta alternativ både vad gäller förebyggande åtgärder, diagnostik, alltså hur vi hittar patienter som håller på att utveckla en livshotande infektion, och alternativa behandlingar som då inte är traditionella antibiotika utan istället hjälper immunförsvaret att utrota infektionen. Det är nämligen så att de flesta infektioner orsakas inte av elaka bakterier utan det är våra egna bakterier som har hamnat fel, och då överreagerar immunförsvaret och försöker flytta på den här bakterien som kanske lever i tarmen men hamnat i urinvägarna då. Och då sker det en slags atombombsexplosion i kroppen, och det är alltså kroppens eget immunförsvar som skadar sin värld, alltså oss själva. Så det är inte egentligen infektionen utan det är konsekvensen av infektionen som ofta leder till att patienten dör. Och då är det ju smartare att försöka förhindra att det här uppstår. Och ett exempel är till exempel prostatabiopsier, som det är 30 000 män som genomgår det i Sverige varje år, och 5%, alltså ungefär 2 000, drabbas av en livshotande infektion efter det här till synes ofarliga ingreppet, och det är trots att vi har fungerande antibiotikaprofylax.
Och här håller vi på medicinska fakulteten bland annat på att utveckla en ny biopsinål som inte ska föra med sig, för det som sker är att man för med sig bakterier från tarmen in i prostatan och det är det som orsakar infektionen. Och nu håller vi på att utveckla en ny nål som minskar det här med 95% och förhoppningsvis då ska förebygga att de här infektionerna uppstår. En annan sak är också att människor måste känna till symptomen på vad är det som, när håller jag på att drabbas av en livshotande infektion, alltså sepsis, för det vet bara ungefär 50% av svenska folket. Så här samarbetar vi bland annat med Sepsisfonden för att öka kännedomen om det här i landet. Då. Nästa sak är då för sjukvården att idag så finns det inget blodprov som säger att patient A har feber men kommer bli helt frisk, men patient B riskerar att dö inom ett par timmar om vi inte gör rätt sak. Så vi behöver alltså blodprover som säger att den här patienten löper risk att drabbas av en livshotande infektion. Och även sån forskning pågår det ju runt om i världen och vi är en del av det här på medicinska fakulteten och samarbetar med stora läkemedelsföretag för att försöka få fram det här blodprovet som kan hjälpa läkaren att i tidigt skede hitta patienten som är i riskzonen. Då. Och det tredje är då nya behandlingsalternativ som inte är då traditionell antibiotika. Egentligen om man tänker efter så vi består ju av 3 kilo bakterier ungefär och de gör ju väldigt mycket gott. De är en förutsättning för att vi ska kunna leva. Men antibiotika, och som jag sa så hamnar då bakterierna ibland fel och ibland så kommer en elak bakterie som smittar oss. Men det vi gör är att vi behandlar alla patienter ungefär likadant med antibiotika och antibiotikan slår också ut vår normala tarmflora och hudflora och det är ju inte så himla sofistikerat. Och som jag sa innan så är det alltså immunförsvaret själv som överreagerar ofta och skadar kroppen. Så att en väg framåt skulle ju vara att göra precis som man har tittat på cancerfältet, att man försöker hjälpa immunförsvaret att skruva upp eller skruva ner termostaten och plocka bort, avväpna bakterierna men kanske inte döda alla och hjälpa immunförsvaret att själv ta hand om infektionen. Och här har vi också exempel på olika forskningar och här har covid hjälpt oss mycket. För covid orsakar också sepsis, alltså en livshotande infektion, men det orsakas inte av bakterier och antibiotika hjälper alltså inte. Så antibiotikaresistens är inget problem i covid, men vi hade inte heller något sätt att behandla det. Så här har vi ju funderat väldigt mycket runt om i forskarvärlden på hur man ska behandla covid och vad det är som händer. Och här har vi förstått mycket vilka mekanismer i kroppens immunförsvar som aktiveras och som man då kan påverka med alternativa läkemedel och på så vis läka ut in en livshotande infektion utan klassisk antibiotika. Tack så jättemycket Adam, väldigt intressant. Nästa talare är Pontus Nordenfelt, forskare inom infektion och immunologi vid Lunds universitet. Och han ska bland annat presentera en del alternativ och komplement till antibiotika. Välkommen Pontus. Tack så mycket Lisa. Så vad har vi då för alternativ till antibiotika? Vi har hört Adam och Gisela berätta om alla de problem vi har och då behöver vi, och det här är ju någonting som både forskare, företag och samhället i stort har varit medvetna om länge, att det här kommer vara ett problem. Vi måste ha andra lösningar. Och när det gäller alternativen till antibiotika så kommer de precis på samma sätt som antibiotika från naturen i de flesta fall. Där vi utgår från molekyler och mekanismer som till exempel vårt eget immunförsvar använder sig av eller andra organismer använder sig av för att bekämpa bakterierna. Ett sådant exempel är antimikrobiella peptider. Det är små proteinfragment, små proteinbitar som har en speciell sorts laddning som gör att de binder in till bakterier och gör hål och kan döda dem på det sättet.
Här har man försökt utveckla under lång tid nu och kommit en bra bit på vägen. Det finns inte ännu några godkända läkemedel så vitt jag vet kring detta och man försöker klura ut hur man ska kunna använda just antimikrobiella peptider i ett sånt här sammanhang. Ett annat exempel som har kommit lite längre är bakteriofager. Så precis som vi har virus som attackerar oss så finns det virus som attackerar bakterier. Och de här virusen då, bakteriofager, det betyder bokstavligen bakterieätare. De attackerar då bakterier, de är ofta specifika för en viss sorts bakterier. Så det här är ganska lockande att man kan då tillsätta en bakteriofag och så slår den ut precis de farliga bakterierna. Här finns ett antal godkända läkemedel men det finns andra problem kring bakteriofager som ännu inte har lösts. Men det kan vara en väg framåt. Sen är vi också, precis som både Gisela och Adam har nämnt, vi har ju massa goda bakterier, våra normala bakterier som finns i kroppen, som då slås ut av normala antibiotika. Så här finns det ju då probiotika när man tillsätter goda bakterier så att säga. Och de fungerar naturligt för de konkurrerar med de resistenta bakterierna. Och det gör att det är ett mildare sätt att dämpa infektionerna och kan vara ett komplement. Här är det inte heller fullt utvecklat hur vi skulle kunna använda de här behandlingarna. Någonting som inte ofta lyfts fram som ett alternativ till antibiotika är vaccin. Och det här är ju någonting vi lärt oss det senaste året, att för vaccin känner alla till hur värdefullt det är att kunna behandla infektioner med, eller förebygga infektioner. Och på samma sätt om man tar fram vaccin så riktar in sig mot de farligaste bakterierna så hade man ju kunnat slå ut dem. Och det här finns exempel på redan att det här har kunnat ske. Ett problem dock med bakterier är att det är betydligt mer komplicerat och svårare att ta fram vaccin mot bakterier än virus. De har många fler mekanismer och det finns många andra problem kring just framtagande av vaccin mot bakterier. Så det är någonting man kan jobba på. Sen behöver man ju dessutom då behandla en hel befolkning för att det här ska vara effektivt. Det som jag personligen tror mest på och tycker är mest intressant i nuläget är antikroppar. Och det här är någonting som har visat sig också från cancersidan. De senaste åren har någonting kommit fram till immunoterapi. Och det är antikroppar man använder som behandling. Och här har det skett mycket teknisk utveckling. Så idag går det snabbare och säkrare att ta fram antikroppar som är specifika mot bakterier. Och då kan man rikta in sig återigen på de bakterier som är farligast. Här ser jag stora möjligheter att vi skulle kunna få fram riktade terapier som skulle kunna användas mot bakterier. Avslutningsvis, det jag vill lyfta är någonting som både Gisela och Adam var inne lite på, är att det här är inte bara en sjukdom. Alltså antibiotikaresistens, det är inte en bakterie vi ska slå ut, det är många bakterier, de har många olika mekanismer. Och vi behöver betrakta det här som ett spektrum av sjukdomar och ett spektrum av mekanismer. Och det är det här som varit framgångssagan för cancer de senaste 50 åren. När man har insett detta, cancer är inte en sjukdom, det är en massa sjukdomar. Man behöver ha olika verktyg för att attackera de här olika sjukdomarna. Och på samma sätt behöver vi olika verktyg, om vi nu inte har tillgång till antibiotika, för att kunna slå mot vissa sorters bakterier i vissa sorters scenarier. Så det är det jag tror i framtiden. Tack så jättemycket Pontus, och vi ska få höra ännu mer om detta senare. Hur vi kanske står på tröskeln till en helt ny era för infektionsbekämpning. Sist ut, Henrik Lodin, forskare inom inte medicin utan sociologi vid Lunds universitet, som ska berätta lite om hur antibiotikan format vårt sätt att leva tillsammans och hur vi möjligen kan behöva ändra på det nu. Välkommen Henrik. Ja, tack så mycket. Ja, som samhällsvetare och sociolog finns det ju inte direkt något självklart i att intressera sig för bakterier och mikrober som ju finns överallt, mitt ibland oss egentligen. Men när dessa mikrober påverkar sociala relationer och skapar speciella beteendemönster blir det ju då genast sociologiskt intressant också då. Sjukdomar är ju naturligt biologiska skulle man kunna säga, men det drabbar ju individen. Men de får ju också sociala konsekvenser och då blir de ju också sociala skulle man kunna säga. Och här berättar ju Gisela om hur den antibiotikaresistensen också förknippat mycket med vår livsstil och vår globala kultur. Att vi reser, vi handlar och vi träffas och vi besöker olika platser och så tar med oss hem olika bakterier vi kanske inte är vana vid att ha i vår så att säga flora då.
Men historiskt sett har det också vuxit fram olika kulturella förhållningssätt och föreställningsvärldar kring sjukdomar och hur dessa kan förstås. Alla dessa förhållningssätt kan ju då sägas ha skapat ett slags immunitärt liv som idag är en slags norm, alltså hur vi hanterar sjukdomar i våra vardagliga liv. Och detta är ju en lång process. Och här har vi bland annat, som vi också varit inne på, vaccin. Alltså att 1700-talet upptäcktes ju vaccin mer eller mindre för första gången. Och det har ju inte bara utrotat många sjukdomar, utan det har också präglat hur städer byggs och hur vi kan resa och umgås med varandra utan att egentligen vara rädda för att bli smittade av någonting livshotande. Och på samma sätt har ju också central vattenrening, sophantering, bostäders hygienfaciliteter också visat sig vara framgångsrika sätt att hålla oss friska på. Men denna process är ju också tätt sammankopplat med den modernitet som växte fram i och med slutet av 1700-talet. Och här har det också vuxit fram en medicinsk vetenskap som egentligen grundar sig i rationella förklaringar av sjukdomar. Och de här förklaringarna konkurrerar ju ut den folktron och den vardagskunskapen som man tidigare hade inom det förmoderna samhället. Och här börjar man ju då så att säga hantera sjukdomar och ta hand om dem utanför samhället. Alltså att man förpassar dem lite till hälso- och sjukvården för att samhällets hjul skulle snurra på allt snabbare i och med industrialiseringen. Men fortfarande under den här tiden kunde en enkel infektion orsaka ett stort lidande. Och det tog lång tid att bli frisk från exempelvis lunginflammation eller kanske halsfluss eller sepsis eller blodförgiftning, om man nu ens blev frisk från det. Att antibiotikan blev så framgångsrik beror ju inte bara på att ett potent medel mot dessa infektioner, utan också att den passade den här moderna synen på medicin och vetenskap. Vi får inte glömma här att antibiotikan har vi ju levt med i 100 år ungefär. Det upptäcktes 1920 och kom i mer eller mindre en stort bruk vid 40-talet när man hade liksom lyckats att ta hand om det som en medicin. Så att detta innebär ju då också en seger, skulle man kunna säga, över den hotfulla naturen. Men då får vi också tänka på, som vi också har pratat om här, att antibiotika kommer ju också från naturen. Så att det blir ju liksom ett cirkelresonemang där. Men det som framgångssagan ligger i att sjukdomar som var dödliga var det inte längre. Och en enklare infektion kunde ju då motverkas innan den spreds och utvecklades till någonting än mer allvarligt. Och här har vi då sett nu att antibiotikan har ju blivit en slags infrastruktur, inte bara för hälso- och sjukvården som då kräver antibiotika, som vi har hört här. Vissa behandlingar kan man ju inte göra utan att man kan hantera vissa infektioner förebyggande med hjälp av antibiotika. Men det har också blivit en slags infrastruktur för hela det moderna livet. Det tas ju för givet då att det finns att ta antibiotika till hands, och det upprätthåller också vissa centrala samhällsfunktioner. Men detta har ju då skett under en ganska kort tid. Om man tänker på 100 år så är ju inte det så himla lång tid. Alltså det är 100 år. Vi har levt, människan har funnits på jorden ganska mycket längre. Så de här 100 åren så kan vi se tillbaka på som en liten parentes kanske. Men vi har ändå lyckats att effektivisera hälso- och sjukvården med hjälp av antibiotikan. Vi har också kunnat effektivisera arbetslivet. Sjukdomsperioder kortades och jordbruk och djurhushållning har också industrialiserats väldigt hårt med hjälp av antibiotikan, som ger oss billigare mat och enklare att föda upp djur. Så att gå till jobbet med lite feber har ju tidigare varit lite rutin. Alltså det kanske man har gjort lite till var till man, så att man känner sig lite krasslig och går till jobbet. Antingen för att man måste eller också för att man inte har råd att vara hemma med en karensdag. Man har också sett hur man planerar öppna och yteffektiva kontor. Och städer har förtätats. Den urbana miljön är byggd för att man ska kunna hantera många människor på samma plats. Så det är väldigt trångt i vissa urbana miljöer. Och hälso- och sjukvården har ju planerats väldigt mycket
av utvecklare som ser till effektivitetsmått och just-in-time-modeller snarare än till hur en smittsäker miljö ska hanteras. Och i dessa beteendemönster ryms egentligen inte de sjukdomarna, för det tar så att säga medicinen hand om. Så när antibiotikan som är så ofrånkomlig del i det immunitära livet fasas ut, så är det svårt att föreställa sig en värld utan den egentligen. Den tas ju för givet, det är enkelt att bli frisk, men utan antibiotika behöver det inte vara det. Då kommer de här sjukdomarna och smittan tillbaka till samhället igen. Och de förgivettagna beteendemönstren och rutinerna som vi har ju då omvärderats och omstrukturerats. Och det har vi ju sett idag i och med den här covid-19-pandemin som vi befinner oss i nu. Hur vi chockats mer eller mindre för att hantera en smitta som är mitt ibland oss. Tack så jättemycket, Henrik. Vi ska nu ha ett gemensamt samtal och jag tänker att vi tar avstamp i just underrubriken lärdomarna från covid-19. Vi kan ju konstatera att det har varit väldigt svårt att begränsa covid-smittan och att bromsa den. Det har ju synts i de allra flesta länder. Och det har inte alltid varit helt klart vad som har fungerat och inte. Med det sagt så har det också funnits saker som har tyckt fungera. Det har funnits vissa strategier som fungerat bättre än andra. Men då är frågan, vilka av dem, och nu frågar jag både om samhället och om inom vården eller äldrevården, vilka strategier ser ni att vi rimligen kan försöka behålla och utveckla? Och vilka kan vi inte behålla? För det finns ju uppenbart sådana också. Vi kanske inte riktigt är beredda att försöka bemöta en till exempel ökande antibiotikaresistens med att aldrig samlas i större sällskap än 10 personer. Det kanske ändå inte känns som en bra väg framåt. Så vad kan vi behålla och utveckla och vad inte? En självklar sak tycker jag är det här med det hygieniska och vårdhygieniska. Det är ju någonting som vi borde kunna bära med oss framöver. Att tvätta händerna och allt det här och nysa i armvecket, inte stå för nära någon annan, hålla sig hemma när man är sjuk. Alltså hela det hygieniska tänket, då gäller ju både alla oss i samhället, det gäller vården och det gäller omvårdnaden, alltså det att bära med det. Och där finns säkert mycket att göra. Vi kan ju inte ha spritflaskor stående överallt i framtiden kanske, men vi kan ju ändå ha steg på vägen. Har även vården lärt sig saker om hygien på det här viset? För man tänker att vården måste ju försöka vara hygienisk alltid. Jo, men det har den, för att det är när man går i en vardag och inte tänker på infektioner som en primärt bekymmer, så är det lätt att glömma bort de här delarna för man är så fokuserad på andra delar av vården. För oss på infektion så är det kanske lättare, för vi tänker på det hela tiden. Men inte heller vi har ju kunnat freda oss eller patienterna helt och hållet trots våra försök. Men i övriga vården så tror jag att det är nyttigt att påminnas om det här med hygien om och om igen. Utbildning, fortbildning. Adam? Ja, jag håller med Gisela. Man får väl säga att de har väl haft en hög hygien även före covid. Men resten av vården så är det är bra att bli påminn kring det. Och sen så tror jag också att vi har inte riktigt förstått. Vi har trott att vi har förstått hur olika saker smittar, men det har visat sig att det har vi inte. Utan vi lär oss ju hela tiden nya saker, i varje fall om det här viruset. Och det är säkert i analogi likadant med andra influensavirus och sånt också, att vi tror att vi har koll på hur man minskar smittspridningen, men vi har nog inte 100% det. Så att det är en viktig lärdom, tror jag. Ja, jag tror också det här som du nämnde om äldrevården och sånt har ju skett mycket smittspridning inom. Och det som är vård och omsorg, så där har vi också sett att olika anställningsformer och så där har gjort att folk hoppar från olika äldreboenden. De jobbar på äldreboendet Rhododendron på förmiddagen, sen går de till ett annat äldreboende på eftermiddagen, och så därigenom sprids det ju på så sätt. Och detsamma gäller också hemtjänster där man kör runt till olika klienter och tar med sig bakterier från den ena till den andra. För det är ju ingenting som man kan isolera på så vis, för det är ju någonting som är en del av, så att säga, vårt hela välfärdssamhället, att man ska kunna bo ute i sin egna hem, även fast man är gammal och kanske inte riktigt kan hantera sin egen vardag. Så då skulle man kunna tänka sig att genom omstruktureringar av arbetssättet så skulle man faktiskt minska riskerna? Det jag tänker på.
Ja, precis. Det skulle man kunna göra. Eller åtminstone att man har så pass bra koll på sina medarbetare som gör att man kan se ungefär var de här befinner sig. Gisela? Jag tror, jag tror att den här ivern som har funnits i vårt samhälle kanske måste ta ett steg tillbaka. För att här är ju frågan om personer som i full fart ska rusa från människa till människa. Och ska man hinna införa både den mänskliga aspekten av gott omhändertagande, så måste man koppla den också till att hinna tvätta händerna, att hinna byta lakanen, att hinna torka av glaset innan man ger patient eller vårdtagaren det och så vidare. Så, och det kommer ju kosta pengar. Så där måste samhället då fundera över hur ska vi använda våra pengar. Pontus? Jag tänker också på vardagliga saker där vi kan dra nytta av det vi lärt oss med covid. Tänk på digitala möten. Att till exempel tidigare så kanske man var lite småkrasslig, lite småförkyld. Det är inte så farligt, man tar sig in ändå för att det här var ju viktiga möten. Men nu kanske man kan signalera, nej men jag känner mig lite, kan vi ta det här digitalt istället? Eller man skippar en flygresa till Stockholm och tar mötet digitalt, och då minskar man också smittorisk i de här resorna. Så att det finns mycket positiva aspekter med det vi har lärt oss nu under covid. Det som var ögonöppnande var väl att plötsligt så kom det en specifik smitta som vi tyckte var oacceptabel. Det var ju inte så att det var en nyhet egentligen att vi exempelvis smittade äldre med infektionssjukdomar och att de dog av det. Det hände faktiskt varje år, även före covid. Men nu blev det någonting som vi tyckte vi skulle göra någonting åt. Så det är ju en intressant omställning så sätt. Kan vi få höra någonting om vilka vägar ni ser som relativt oprövade än så länge? Någonting som ni tror att man borde titta närmare på inom vård eller inom samhällsbygget i stort för att bygga liksom en smittsäkrare tillvaro för oss alla? Det kan vara någonting som ni har nämnt innan men som ni vill fördjupa er i med några ord, eller det kan vara någonting som ni inte har tagit upp än. Ja, jag kan ju säga hur vissa sådana här saker som fungerar ändå kan man ju ta lärdom av. Och det är ju sådana saker som till exempel man har sett hur virtuella köer har gjort att skidanläggningar till exempel kan ha öppet. Och nu såg jag till exempel när Liseberg ska öppna upp sina portar så har de några appfunktioner, man har QR-koder och när det är dags att gå på de här karusellerna istället för att man ska stå i de här timslånga köerna för att gå på en karusell. Trängselminskande åtgärder kan faktiskt vara positiva för att minska smitta också. Ja. Och det är ju någonting som ökar effektiviteten i så fall. Då kan man ju gå och äta lunch istället för att stå i kön. Så att sådana saker är ju någonting som man kan ta lärdom av. Någon som tänker på någonting annat? Någonting inom vården kanske som borde göras annorlunda? Det finns ju som jag nämnde, alltså ungefär 30% av livshotande infektioner orsakar ju vi inom vården i all välmening i olika cancerbehandlingar, operationer, transplantationer och så vidare. Så medför det ju en risk. Dels med att man påverkar patientens immunförsvar men då att man då riskerar att smitta patienten på olika sätt. Och en del av de här sakerna, det positiva med antibiotikaresistensproblemet, att det sätts fokus på det är att vi försöker lösa det på andra sätt. För att som jag sa innan så är antibiotika det är lite trubbigt. Det är inte så, cancerbehandling har kommit mycket längre fram som Pontus nämnde med liksom mycket mer det här immunterapi, målsökande, mycket mer precisionsmedicin, och som jag nämnde så orsakar vi då livshotande infektioner när vi försöker diagnostisera eller utesluta cancer, och det är ju någonting som vi verkligen borde jobba för att så ska det inte vara, och så behöver det inte vara heller, utan det handlar ju bara om att rätt personer ska fokusera på det och få lite pengar, och så löser vi ju problemet. Det är ju 30 gånger mer pengar som går till cancerforskning jämfört med infektionsforskning. Man får vad man betalar för. Så på sätt och vis har vi lite så löser vi det. Så på sätt och vis har vi liksom byggt, antibiotikan har fått oss att bygga ett system där det är helt acceptabelt att man inför infektioner i människor. På sätt och vis så har vi har köpt att det får vara så, för att och så har vi börjat standardmässigt använda antibiotikan. Så att
Ja, men genom att tänka på lite nytt så, sätt? lite låter kanske hårt, men jag menar, vi har kunnat lösa problemen som uppstår tack vare att vi har haft antibiotika, och då har det inte funnits ett incitament att gå till botten med problemet. Just det. Alltså vad gäller det här med satsningar som behöver göras, att det behöver satsas pengar, tror ni att vi är mer redo som samhälle att göra de nödvändiga satsningarna nu efter coronapandemin? Vad tror du, Pontus? Det tror jag. Alltså nu pratas det ju om massa riktade satsningar mot infektionsforskning, speciellt virusforskning. Till exempel i Sverige har satsat massa nya pengar, eller inte, ja, en del nya pengar i alla fall. Det är alltid relativt. Men det jag skulle lyfta i det sammanhanget, att det är en fara här också med riktade satsningar. För historien visar oss att de riktigt stora upptäckterna, de stora idéerna kommer ofta från den kunskapsbyggande grundforskningen. Och det är en aspekt som man ibland glömmer bort i iver att ha det vi brukar använda termen translationell forskning, som är jätteviktigt när man ska överföra kunskapen från universitet till exempel till sjukvården. Om man inte har kunskap så har man ingenting att överföra. Så att det är liksom något att tänka på. Så att man behöver satsa både på att göra en effektivare överföring, kanske den kunskap som finns. Och det är jättebra att man satsar på det. Och det kanske är riktade satsningar. Nu behöver vi ha nya bakteriemediciner ut och vi har de här idéerna. Okej, men vi saknar kanske fortfarande grundläggande kunskap om hur bakterierna interagerar med människan. Och har vi inte den kunskapen så kan vi inte göra rätt insatser. Visst. När vi talar om möjliga alternativ till antibiotikan så nämnde ju du, Pontus, att du ansåg antikroppsbehandlingar som en av de kanske mest lovande bland många intressanta alternativ. Går det inte att utveckla resistens mot det då? Ja, teoretiskt sett, men när det gäller resistens så drivs det av evolution, och om bakterierna dödas så kommer de att hitta något verktyg och komma runt det här. Men om man har någon mekanism som liksom blockerar istället inbindning eller på andra sätt, då finns det inget incitament eller det sker inte lika naturligt att det kommer driva mot en resistensutveckling, utan de kommer aldrig få fäste och de kommer då försvinna ut. Det är ju en variant till exempel. Så att det är inte alls lika stor risk för resistensutveckling om man inte dödar bakterierna så att säga. Ja, just det. Okej. Ja, Gisela. Antikroppar är ju det vi själva använder som människor. Det är ju så vi försvarar oss själva, och vaccination bygger ju också på antikroppstillverkning riktad mot en infektion. Så att vi har ju ganska många år erfarenhet av att antikroppar fungerar. Sen såklart allt kan hända, det lär vi oss ju också efterhand. Jag tänkte också prata om innan att det här med enkelrum och avstånd inom sjukvården, för vi pratade lite grann om vad som händer i sjukvården, vad man bör satsa på, och det är ju någonting som vi har pratat om i ganska många år, om vikten av enkelrum för patienter, och det går ju då stick i stäv med ekonomi och vad man vill satsa på i nybyggnationer där man gärna vill ha folk sittande ihop, liggandes ihop för att det är praktiskt. Och det tror jag också är en sån här sak som man måste tänka över, för det gäller att hindra att folk blir smittade och stoppa redan där. Så ja, det var inte riktigt i linje med det, men det var i alla fall en faktor som jag tänkte på att vi inte får glömma bort att vi bygger tyvärr då avstånd mellan människor för att skydda dem. Absolut. Men vad gäller... Ja, Adam? Ja, jag bara tänkte lite som både Pontus och Gisela var inne på, så de här infektionerna, det är ju inte en sak, det är inte en lösning. Och det ska man komma ihåg. Antikroppar, det kan vara bra, men i 70-80% av fallen så vet inte vi som läkare vilken bakterie det är. Så då kan vi inte använda en antikropp. Så då måste vi först hitta metoder på att bli bättre på att hitta vilken bakterie det är. Och sen är det ju, som jag sa innan också många gånger, det är kroppens egna bakterier som orsakar problemet också. Så att det finns ju också de aspekterna. Så att jag tror att vi måste ha en palett med lösningar och mycket med det här. Det pratas ju väldigt mycket om individualiserad medicin inom olika sjukdomar, precision medicin, och det här allvarliga infektioner, sepsis, det är precis det vi behöver, och jag är helt säker på att vi ganska snabbt genom att kika på cancerfältet, hjärt-kärlforskningen, där har de många av lösningarna som vi väldigt lätt skulle kunna överföra
hit och tjäna massor med tid och massor med pengar och massor med liv. Så vi har haft i antibiotikan har vi i många år nu haft ett jättebra vapen som har varit ett ganska dåligt vapen också då, mot infektioner på en gång. Är det liksom en riktig beskrivning? Ja, det skulle jag vilja säga. Och det har varit en enkel lösning som har gjort att vi inte har tänkt utanför boxen. Och det måste vi börja göra nu. Så antibiotikaresistensen och covid, de här två sakerna kommer hjälpa oss till ett bättre samhälle, kanske. Det låter väldigt lovande. Men vad ser ni för förutsättningar för att sprida de här nya kunskaperna och de nya möjligheterna jämlikt över världen? Det är ju något som vi inte så ofta lyckas så bra med hittills, men vi diskuterar åtminstone väldigt livligt nu vad gäller till exempel vaccinationer mot covid. Kommer människor att få tillgång till de nya behandlingarna eller de nya sätten att leva? Vad tror du, Henrik? Ja, det hoppas jag väl. Och där är väl Gislas arbete med Strama och dina kollegor globalt sett en viktiga aktörer här. Men någonstans får vi också inte glömma att det är ju väldigt inympat eller invävt i det globala världen eller det globala samhället hur de här bakterierna sprids. För det spelar ju egentligen inte någon roll om vi i Sverige är toppen på att hantera de här resistensen när man i Grekland eller någon annanstans i världen släpper ut läkemedelsavfall rakt ut i vattnet. Liksom. Utan det är väl bra för vår egen självbild att vi är duktiga här uppe i Sverige, men sen så är det väldigt lätt att hamna i de här diskussionerna som att vi är bra och de andra är lite sämre, som man brukar kanske hamna i såna här diskussioner, och det är väldigt olyckligt. Men det är ju någonstans som vi ska kunna hantera då på något sätt globalt så att vi drabbas ju här i Sverige även om vi är bra på inte förskriva antibiotika så lätt. Men däremot så påverkas ju när vi åker till andra delar av världen. Så det är viktigt att ha med oss här. Absolut. Pontus? Jo, det är en jättebra fråga du väcker och ett stort problem som nog inte är så lätt att lösa heller. Om vi till exempel tar upp antikroppar som jag då förordar. Det hade ju aldrig fungerat rent ekonomiskt i världen. Det är alldeles för dyrt att producera. Utan det här är ju liksom då kan man säga lyxbehandlingar som vi kanske kan ha tillgång till i de rika länderna. Så att det kommer aldrig fungera. Utan det vi behöver ha är billiga, bra lösningar. Precis som antibiotika har varit. Det är den stora styrkan. Det är så billigt och enkelt att producera. Så återigen, det kanske blir tjatigt, men vi behöver en palett med åtgärder och där vi kan slå mot allt möjligt egentligen som kan ersätta antibiotika. Adam? Återigen, det är väl samma om man nu drar paralleller till cancer, framstegen inom cancer. Så jag vet inte hur det är i utvecklingsländerna, om de har möjlighet till samma vård som behandlingar som man har här hos oss. Det tror jag inte. Så att det är nog det kommer vara samma problem där. Och sen så är det också hur man lägger upp forskningen spelar ju också roll. Vi forskar ju lite grann på vem som får allvarliga infektioner här, vad de har för bakgrund, och utgår från det när vi utvecklar nya terapier. Men åker man ner till Angola eller någon annanstans, så är det de som drabbas av livshotande infektioner där är kanske i 30-årsåldern, medan här i Sverige är man i 70-årsåldern och sånt. Och det blir en helt annan sak. Om man nu ska gå in på immunförsvaret och vara lite sofistikerad i sin behandling, så är det inte säkert att samma terapi funkar där. Nej, just det. Gisela, och sen ska vi avsluta med en sista fråga. Nej, alltså det är viktigt att då, om vi vill kalla det för världssamfundet eller vad vi kallar det för, agerar här. Och då har vi ju inte bättre hjälpmedel än vad vi har. WHO försöker ju, men blir ju lite rumpuggna av hur enskilda länder agerar, inte minst de stora starka länderna. Så det gäller att få med sig WHO, det gäller att få med sig de stora länderna i satsningar. Och man har ju lyckats på vissa sätt. HIV-medicinering till exempel har man ju idag billiga läkemedel som går till länder som har dålig ekonomi. Så att det har ju gått att genomföra såna här utvecklingar mot att sprida behandlingar i världen. Och jag tror till exempel när det gäller vaccinationerna nu mot covid, så ser vi att det exporteras ju allt mer till de andra
länderna, de som inte själva har råd att köpa in det. Så att det måste vara en ständigt pågående fråga, tror jag, där man verkligen pressar på de stora aktörerna i världen att detta är viktigt. Tack. Avslutningsvis så skulle jag vilja höra er alla svara kort på, ni kan säga bara ja eller nej, men ni kan få utveckla, men då är det bara med en mening på frågan om: tror ni att vi kan vända en farlig utveckling mot en faktiskt bättre framtid hälsomässigt snarare än en sämre när vi kanske tvingas fasa ut antibiotikan? Henrik? Ja. Ja, du tror vi kan gå mot en bättre framtid. Vad tror du, Gisela? Jag tror också vi kan gå. Människan är otroligt duktig på att hitta på nya lösningar och utveckla saker. Så att det kanske kommer en svacka en period, men jag tror att vi kommer att gå mot en bättre framtid så småningom. Men vi får ta oss igenom närmaste tiden. Adam? Jag är helt övertygad om det. Ja. Ja. Pontus? Jag håller helt med, och det har ju det här året visat också hur fantastiskt snabbt vi kunde ta fram vaccin. Det är helt otroligt. Tack så jättemycket. Jag säger stort tack till Pontus Nordenfelt, Adam Linder, Gisela Otto och Henrik Lodin. Och stort tack till er som har tittat på det här seminariet. Jag heter Lisa Kirsebom och det har varit roligt att vara med här. Tack och hej.